3242 eller 3246, visa med hjälp av derivata att x adderar med 1 dividerar med x är större eller lika med 2 när x är större än 0. Ska prova, till exempel, vi provar det enklaste, x är lika med 1. Så har vi 1 plus 1 är större eller lika med 2. Det funkar, enligt här. Så x är lika med 2 till exempel. Så har vi 2 adderat med 1/2. Det är också större eller lika med 2. X är lika med 10 till exempel. Så har vi 10 adderat med 1/10. Är större eller lika med 2. Det går bra också. Men vad händer om vi gör x är liten? Så har vi x till exempel 0,5. Så har vi 0,5. Adderar med 1 dividerat med 0,5. Lika med eller större eller lika med 2. Inte 0. Så ser du att den här blir 2. Alltså 1 dividerat med 0,5 är 2. Så det är större än 2. Gör vi ännu mindre, 0,5 är 25 till exempel. Så har vi 0,5 adderat 25. Adderat med 1 dividerat med 0,25. Och då har vi 4,25 nu då. Det här blir 4. Då ser du att den funkar. Men vi skulle inte göra på det här sättet. Vi skulle göra det med derivatan. Jag gör det bara så att vi visar hur det ser ut. Okej. Men som sagt, man kan skriva att den här kan vara en funktion. Så har vi x adderat med 1 dividerat med x. Eller det kan se ut så här. X adderat med x upphöjt till negativ 1. Okej. Det är vårt y. Förut när vi har negativ udda exponent. Det skulle se ut så här. Om vi kan, och vi är bara intresserade på x som är större än 0. Så vi kan bevisa att den där punkten här är den minsta punkten före och efter är lika som vi har satt här. När x är 1, då får vi y är lika med 2. Om vi kan bevisa att en av dem, sen gör vi den större, då får vi större än 2. Gör vi mindre så också större än 2 också. Så vi kan bevisa att den här punkten är den minsta genom derivatan, så får vi väl säga att vi har bevisat påståendet då. Okej, så vi tar y prim är lika med 1. Subtraherar med 1 dividerar med x upphöjt till 2. Vi gör det här redan många gånger. Så jag gör så här direkt nu. Så har jag 1. Subtraherar med 1 dividerar med x upphöjt till 2. Är lika med 0. Så om jag multiplicerar båda led med x upphöjt till 2. Varför måste jag göra är lika med 0? Därför jag vill veta om det är en minimi. Jag hittar minimipunkt. Och då är jag nöjd redan. Så har jag x upphöjt till 2 dividerat med 1. En subtraherar med 1, förlåt, är lika med 0. Adderar vi båda led med 1 så har vi x upphöjt till 2 är lika med 1. Tar vi roten ur av båda så har vi positiv negativ 1. Men vi är inte intresserade på y prim och sen y. Vi är inte intresserade på negativ värde just nu. Vi är intresserade bara på positiv värde. Så har vi 1 där. Så ser vi när vi har 0. Där är a def. Det går inte att definiera. Därför att vi har x som är nämnare. Så vi kan bara testa mellan 0 och 1. Och sen högre. Vi har testat ju. Vi testar i prim av 0,5 till exempel. Så har vi 1 minus 1 dividerat med 0,5 i kvadrat.
Då har vi 1 dividerat med 0,25. Då blir det mindre än 0. Därför att 1 dividerat 0,25, det är 4. Så 1 minus 4 är mindre än 0. Så här är det. Så mellan 0 och 1, då är vi negativ. Och efter 1 då, i prim 2 ser vi. Så har vi 1 subtraherat med 1 dividerat med 2. Och det är större än 0. Därför att, ja, som ni ser där. Så det skulle se ut så här. Den går långt, långt, långt hög. Och sen går ner. Och sen vänder sig när x är lika med 1. Så här är vår minimipunkt. Vad är vår minimipunkt då? Så har vi minimipunkt. Eller minsta värde. Vår minsta värde är när y är lika med 1. Nej, när x är lika med 1. Så y är lika med när, där har vi, med 2. Så vår minsta värde är 2. Den där är 1 och 2. Så har vi 1 och 2. Vår minsta värde. Jag har gjort också i vår, i min miniräknare. Jag har ritat den. Det ser ut så här. På riktigt. Okej. Då pratar vi bara om. Kanske jag kan. Pratar vi bara om. X är större än 0. Vi ska inte prata om X är mindre än 0. Så om vi gissar där. Och tar vi minimipunkt. F3. Så ser ni att. Den minsta värde är 2. Så då har vi bevisat. Att. 1 plus 1 dividerat med x är större eller lika med 2 så länge x är större än 0. Okej? Okay?